Hej allesammans, välkomna tillbaka till Sniperlut med mig och Doman. Jag måste bli högt. Ursäkta, jag letar bara till headsetet lite. Gud, jag behöver se en bitekapal. Vi ses när det har hänt. Så. Jag är här. Keshi. Play charge. Destroy car. Secure checkpoint. Secure checkpoint. Secure checkpoint. Okej. Och det här har inte kan... Oh, vad kunde jag säga? Den här gången. Där ute, den knappen fungerar med denna. Jaha, det... Oj, det var en person här. Look at platform located in tree. Vänta, jag ska bara kolla. Play is like that. Alert. Alltså jag hatar det. Ja, ett ögonblick. Jag ska bara kolla min setting. Okej, jag kollar setting. Ja, jag hade någon dag. Aj. Ta bandage, fan. Jag blev så.
där man tog glad. Ja. Ja, det är inte. Ja, oh, det är den då. Nej, det fysar redan. Hänga stick grenade. Men däremot så har jag en sån här. Okej. Det är sån här packa. Eller nej, det var second time lapse. Oj. Ganska andra i min airstrike lite smartare. Ja, jag har hört från airstrike. Ja, ah, då den hade flippat. Deep dive, bla. Nej, jag sköt han och dumpade han så han dog. Kul. Jag hittade dem. Jag tror att jag hittade dem som försökte mörda. Ja, smart var man. Vi måste ihn finden! Haltet die Augen auf! Nej, kolla det upp istället. Ah.
Det där, det var lugnt. Ah, ja. Så här. En vandergill. Ja, nu kommer jag på vad right-shift är. Det var de där som har shotguns. Elitsnubbarna. Som inte är snipers. Buskar. Sound mask. Headshot sound mask. Ghost tag the rifle kill. Jag sitter här och väntar tills nästa sån version, tror jag.